Vad har du för förväntningar på de här två dagarna? Att jag ska lära mig mycket, mycket nytt om hållbarhet och hur tryggheten är en viktig del av det hållbara samhället. Och sen naturligtvis att få träffa så många människor med så olika erfarenheter och kunskaper. Ja, det ska bli roligt att titta på frågor när det gäller sociala risker, brottsförebyggande samarbete och sådana saker. När Luleå kommun vill ha en stad som alla känner sig trygga i så måste vi samverka med andra. Och då är de här allihopa, polisen och myndigheterna, länsstyrelsen, landstinget. Så att jag vill att efter den här konferensen så ska vi ännu bättre kunna förstå hur Luleå ska kunna bli ännu tryggare att leva i. Det är därför jag är här. Jag ser att det är väldigt många poliser här idag. Vad gör ni om det händer någonting? Ja, men vi har backup. Vi har många kollegor som jobbar också. Så att... Det låter tryggt. Tack. Jag är ny i Västernorrland. Jag har tidigare jobbat i Stockholm och Gävleborgs län. Och det här vart ju en första anblick i det som kan vara kanske lokalt för Norrlandsregionen. Och att jag ska kunna lära mig mer av och möta människor som kan berätta mer om vad det är för problem som finns och hur kan vi angripa dem. Och också lära mig av det arbete som jag vet fungerar väldigt bra med de samverkansområden som jag vet att man har gjort mycket med här i Luleå. Jag tycker det är viktigt med så många olika aktörer som träffas för att diskutera trygghetsfrågor. Att man kan få en breddad syn på det här med trygghetsfaktorerna, vilken betydelse har för samhället i stort. Och att man får en entusiasm att jobba vidare med det här från de olika myndigheter och företrädare som finns här. Vad är ditt intryck hittills? En väldigt bra start tycker jag. Ett bra tal av justitieministern, men Peter Örn gjorde en väldigt bra insats också. Berättade lite annorlunda om det. Det tyckte jag var väldigt inspirerande. Och professorn var också intressant med sina synpunkter. Jag hoppas att jag kommer att få höra att du vill satsa på ett samhälle som är tryggt för alla. Det är eventuellt i beaktning när det gäller kön och sexuell läggning. I mitt arbete så jobbar jag mycket med jämställdhet. Så jag vill ju gärna se hur har man tänkt kring jämställdhet och trygghet. Det är mina största förväntningar. Ja, det känns spännande och förväntansfullt. Det var en fantastisk föreställningsbit vi fick se från eleverna och det var väldigt, den var ganska provokativ och kittlande föreläsning som vi fick av professor från Umeå, så att jag hoppas att resten av programmet kommer att vara lika intressant. Jag kommer att nu tala om hela den process som vi har lagt upp för att genomföra detta väldigt stora reformarbete, att omforma alla polismyndigheter till en myndighet. Alltså, och det ska vara i kraft då första 2015. Ja, det är ju tredje gången jag är med nu, så att det har varit bra konferenser tidigare, så att jag har förväntningar att få lära mig lite grann och få träffa folk. Det där med att äta lunch tillsammans och ta ett fika och få prata är också väldigt viktigt, att man strålar samman på det sättet. Jag tycker nu de här två föredragningarna vi har haft här innan har varit jättebra. Och jag står just och funderar om jag ska byta och gå. Jag är lite sugen på att gå och lyssna på när de debatterar det här med framtiden för Norrbotten. Är det bara gruvor och skog? Och hur gör vi med kvinnorna? Hittills känns det ganska bra med det som har varit, men vi har ju många seminarier kvar och jag tror att vi kanske förhoppningsvis utmynnar i att vi kan prata ännu mer tillsammans med varandra om hur kan vi hjälpa varann och på vilket sätt gör vi det här gemensamt. Jag tror att vi kommer att fortsätta med trygghetskonferenser åren framöver också, för vi måste hela tiden påminna oss om vad ska vi göra för att öka tryggheten, för det tror jag folk vill att vi funderar mycket på. Restaurangupplevelse igår. Det var första gången jag var i Luleå och jag och min gode vän och kollega Lennart här, vi var på en restaurang här i Luleå och jag kommer härdan efter förknippa mitt första Luleåbesök med den restaurangen och det var över all förväntan, så att redan där började väldigt bra. Sen dagens inledande föreläsningar och det var också väldigt berörde mycket de ungdomarna som spelade. Nu sa jag ungdomar, det vill jag inte göra. De är musiker och skådespelare. Men det berörde mycket, det måste jag säga.